Mitt namn är Amelie. Jag är 21 år gammal. Jag älskar gamla saker eftersom de bär på minnen från det förflutna. Varje gammalt föremål har en historia att berätta. Det är därför jag var glad att arbeta i en antikaffär. Butiken tillhörde en man som hette Herr Gabriel. Till en början verkade han vänlig och intelligent. Jag litade på honom helt. Jag kände mig inte rädd. Men jag hade fel. Väldigt fel. En trasig vas visade mig hans sanna ansikte. I det ögonblicket förstod jag att mitt liv var i fara. Detta är berättelsen om hur mitt sökande efter sanningen räddade mig från en mäktig mans lögner. Jag började arbeta i Herr Gabriels antikaffär eftersom jag inte hade något annat val. Min pappa hade varit med om en allvarlig olycka och sjukhusräkningarna var mycket höga. Vi behövde pengar snabbt för att hålla honom vid liv. I början behandlade Herr Gabriel mig mycket väl. Han var 67 år gammal men fortfarande stark och aktiv. Han talade mjukt och behandlade mig som sin egen dotter. Han lärde mig många saker om antikviteter. Han visade mig hur man lagar trasigt trä och hur man hittar dolda märken på silverföremål. Jag trodde verkligen att han var en god människa. I mitt hjärta tänkte jag är äntligen trygg. Han köpte ofta mat till mig och hjälpte mig att köpa verktyg för mitt arbete. Jag litade på honom helt. Jag såg aldrig faran som gömde sig bakom hans varma leende. Sedan förändrades allt en tyst tisdag. Herr Gabriel tittade upp mot en hög hylla och sa lugnt: Amelie, snälla ta den röda vasen och ställ den i utställningen. Den är mycket sällsynt. Den är värd $100,000. Jag kände mig nervös men gick långsamt mot hyllan. Jag höll andan och rörde mig försiktigt. Men så fort jag rörde vasen hörde jag ett högt knak. Plötsligt gick trähyllan sönder. Kall luft rusade runt mig. Vasen gled ur mina händer. Krasch. Jag frös till. Min kropp kunde inte röra sig. Det kändes tungt i bröstet och jag kunde inte andas. Mitt hjärta slog mycket snabbt. Jag tittade ner på golvet. Den vackra röda vasen var krossad i många små bitar. Långsamt sjönk jag ner på knä. Vassa skärvor låg runt mig. Mina händer skakade. Tårar fyllde mina ögon. Min pappa var sjuk och vi hade inga pengar. Nu var jag skyldig Herr Gabriel mer pengar än jag någonsin kunde betala. Jag kände mig liten och maktlös i den tysta butiken. Jag var fångad. Jag tittade på Herr Gabriel. Jag förväntade mig att han skulle skrika. Jag förväntade mig ilska eller straff. Men han gjorde inte det. Istället rörde han försiktigt vid min arm. Amelie, gråt inte, sa han mjukt. Jag vet att din familj är fattig. Jag vet att din pappa är mycket sjuk. Jag kommer att ta hand om dig. En stark känsla av lättnad fyllde mitt bröst. Mitt hjärta saktade äntligen ner. Jag trodde att han hade räddat mig. Inom mig viskade jag: tack, han är en god man. Under veckorna som följde gav han mig mer arbete i butiken.
Han sa att jag kunde tjäna extra pengar för att hjälpa till att betala min pappas sjukhusräkningar. Jag kände tacksamhet mot honom. Varje dag sa han till mig att jag gjorde ett bra jobb. Han talade mjukt och berömde mig ofta. Du är den vackraste och mest begåvade flickan jag känner, sa han många gånger. Han visste hur man använder ord för att få människor att må bra. Hans röst var mjuk och hans leende kändes tryggt. Sakta började jag känna mig viktig i hans närhet. Jag tyckte att han var charmig. Lite i taget började jag känna något mer. Medan han lärde mig om antikviteter började han röra vid min hand oftare. Ibland stod han mycket nära bakom mig. Jag kunde känna hans närvaro. Först kände jag mig förvirrad. Sedan sa jag till mig själv, han är bara snäll. Jag kände mig som om jag levde i en söt dröm. Jag insåg inte att jag höll på att tappa greppet om sanningen. Sedan, en sen kväll, förändrades allt. Vi gick till en dyr restaurang för att äta middag. Efter att vi hade ätit färdigt sträckte han plötsligt handen över bordet och höll min hand hårt. Hans grepp var fast. Amelie, bli min flickvän, sa han. Stanna hos mig. Jag var tyst. Jag visste inte vad jag skulle säga. Jag kände mig nervös och rädd. Mina tankar snurrade. Jag försökte lugna mig och tala. Han lutade sig närmare. Hans röst blev låg och allvarlig. Jag har varit mycket snäll mot dig, Amelie. Jag bad dig inte betala de $100,000 eftersom jag bryr mig om dig. Han log, men hans ögon kändes kalla. Men om du vägrar, fortsatte han, kommer jag att kräva tillbaka pengarna. Om du inte kan betala kommer du att hamna i fängelse. Och vem ska ta hand om din pappa då? Rädsla fyllde min kropp. Det blev kallt i magen. Mina händer skakade under bordet. Han sa åt mig att gå hem. Han gav mig bara en dag att bestämma mig. Den natten gick jag tillbaka till butiken. Jag satt ensam i mitt lilla arbetsrum. Jag tittade på de trasiga bitarna av den röda vasen. Jag försökte laga dem med lim, men de passade inte ihop. Rummet var tyst. Jag andades långsamt ut. Jag kände mig helt ensam. Nästa morgon tog jag mitt beslut. Jag sa ja. Jag gjorde det för min pappa. Jag gjorde det eftersom jag var rädd för fängelse. Men en liten del av mig gillade också den uppmärksamhet han gav mig. Jag kände mig som en fågel fångad i en gyllene bur. Jag visste att mitt liv höll på att förändras, men jag förstod ännu inte hur mörk hans hemlighet verkligen var. Några veckor gick efter olyckan. Jag kände mig lite lugnare. Jag tillbringade långa timmar ensam i mitt arbetsrum. Jag försökte laga den trasiga vasen. Jag ville visa att jag var lojal och arbetsam. Men medan jag rengjorde de trasiga bitarna märkte jag något märkligt. Jag tittade noga på leran inuti porslinet. Den var mycket slät och mycket vit. Mina händer började skaka. Plötsligt mindes jag en lektion från veckan innan. Herr Gabriel hade lärt mig hur man identifierar keramik från 1700-talet. Äkta antiklera har alltid små märken och en grov yta. Jag viskade svagt.
Den här leran är inte rätt. Jag tog upp ett förstoringsglas och undersökte bitarna noggrant. Under den röda färgen såg jag ett litet märke. Det var en modern fabriksstämpel. Mitt hjärta började slå snabbt. Den här vasen var inte sällsynt. Den var inte gammal. Den var en kopia. Den var falsk. Herr Gabriel var inte i butiken den dagen. Han hade åkt på en stor auktion. För första gången kände jag mig modig. Jag behövde veta allt. Jag genomsökte butiken tyst. I det bakre hörnet hittade jag ett litet träskrivbord. En låda var låst. Jag använde ett litet verktyg för att öppna den. Min andning blev snabb och tung. Inuti lådan låg en gul mapp. Mina ögon spärrades upp. Där fanns ett kvitto från en lokal keramikfabrik. Det stod: en röd vasekopia. Pris $100. Jag hittade också ett foto av den riktiga vasen. Den var utställd på ett museum i London. Jag satte mig långsamt ner på golvet. Butiken var tyst. Jag tog ett djupt andetag. En kall ilska fyllde mitt bröst. Herr Gabriel trodde att jag bara var en fattig och outbildad flicka. Han visste inte hur mycket jag hade lärt mig. Han visste att jag var svag och använde ett falskt föremål värt $100 för att kontrollera mitt liv. I det ögonblicket förstod jag äntligen sanningen. Hans vänliga leende var bara en mask. Jag var inte hans flickvän. Jag var ett offer för en grym lögn. Jag visste att jag var tvungen att vara försiktig. Jag behövde en tydlig plan. Nästa kväll gick jag till herr Gabriels stora hus. Mitt hjärta slog snabbt. Kall svett täckte mitt ansikte. Jag viskade till mig själv: du klarar det här, Amelie, var stark. Jag bar på en viktig hemlighet. Jag visste att den dyra vasen var falsk, men jag låtsades vara en rädd och oskyldig elev. Jag tänkte på de andra praktikanterna som hade arbetat i butiken före mig. De slutade alltid efter 1 eller 2 månader. Förstod jag varför. Gabriel var en jägare, men den här gången var jag redo. Jag bar med mig 2 inspelningsenheter. Min telefon låg i min väska och en liten inspelare var gömd i min ficka. Jag slog på dem båda innan jag gick in i huset. Jag ställde också in min telefon så att ljudfilerna skickades till molnet. Min bästa vän följde allt live. Jag visste att jag måste skydda mig själv. När jag såg Gabriel tvingade jag fram ett mjukt leende. Jag har fattat mitt beslut, sa jag tyst. Jag spelade rollen som en ung flicka som var förälskad. Jag tog ett steg närmare och såg honom rakt i ögonen. Sedan sa jag orden han ville höra. Herr Gabriel, jag är oskuld. Det här kommer att vara min första gång med en man. Jag var tyst och väntade. Han andades långsamt ut. Ett girigt leende spred sig över hans ansikte. Han såg ut som någon som just hade hittat guld i smutsen. Jag kände mig illamående inombords, men jag dolde det väl. Jag tog ett lugnt andetag för att behålla kontrollen. Jag är mycket tacksam mot dig, fortsatte jag och rörde försiktigt vid hans arm. Jag var så rädd för de $100,000. Tack för att du varit tålmodig och snäll mot mig. Ikväll vill jag ge dig allt. Gabriel skrattade högt.
Hans skratt var fyllt av stolthet. Han trodde att han hade full kontroll över mig. Sedan låtsades jag känna mig lite svartsjuk. Jag gjorde min röst mjuk och sorgsen. Men säg mig, frågade jag tyst, var du lika snäll mot de andra flickorna också? Brydde du dig om dem på samma sätt som du bryr dig om mig? Jag väntade noga. Jag ville att han skulle känna sig stolt och oförsiktig. Jag visste att sanningen skulle komma fram. Jag behövde bara att han pratade. Gabriel skrattade igen och drog mig närmare. Nej, Amélie, du är annorlunda, sa han. Jag behandlade aldrig de andra så här. De var bara tillfälliga. Men du är speciell. En stark känsla av avsky fyllde min mage. Jag visste att han ljög. Jag var säker på att han hade sagt samma ord till varje flicka han fångade. Inom mig sa jag, ditt sjuka spel tar slut ikväll. Jag tvingade fram ett leende och såg på honom. Gå och duscha först, sa jag mjukt. Jag väntar här. När badrumsdörren stängdes började mina händer skaka. Jag rörde mig snabbt. Jag tog en penna och ett papper och skrev en kort lapp. Det här är vår speciella kväll. Jag har en större överraskning till dig. Jag väntar i antikaffären. Kom nu. Jag lade lappen på sängen och sprang ut i den kalla natten. Butiken var mörk och tyst. Jag stod mitt i rummet, omgiven av gamla föremål fulla av hemligheter. Några minuter senare kom Gabriel in. Han bar en sidenrock, han såg självsäker och nöjd ut. Amélie, var är min överraskning? Frågade han. Jag stod bredvid de trasiga bitarna av den röda vasen. Den här vasen är falsk, herr Gabriel, sa jag lugnt. Han stannade. Hans ansikte blev blekt i månskenet. Det är en kopia värd $100, fortsatte jag. Du planerade olyckan för att kontrollera mitt liv. Du är en lögnare och ett monster. Han stod stilla en lång stund. Jag tog ett lugnt andetag och lät tystnaden växa. Mitt hjärta var lugnt nu. Jag spelade in allt du sa ikväll, sa jag till honom. Inspelningarna är sparade i molnet. Min bästa vän har dem. Om något händer mig kommer polisen att få allt. Hans vänliga leende försvann. Han skrattade, men ljudet var vasst och kallt. Du är smart, Amélie, sa han. Mycket smartare än de andra. Hans ögon var hårda. Men lyssna noga, fortsatte han. Hans ögon var hårda. Men lyssna noga, fortsatte han. Jag är mäktig. Om du pratar med någon kommer jag att förstöra din framtid. Du kommer aldrig att arbeta i den här staden igen. Var tyst och lyd mig, annars förlorar du allt. Jag såg honom rakt i ögonen. Jag har tillräckligt med bevis för att förstöra dig, sa jag med en stark röst. Hans ansikte blev blekt. Hans händer började skaka. Han var rädd. En välkänd handlare som avslöjas som säljare av falska antikviteter skulle förlora allt, sitt namn, sin verksamhet och sina pengar. I panik skrev han snabbt en stor check för att köpa min tystnad. Jag tog pengarna och betalade genast för min pappas livräddande operation. En tung börda lyftes från mitt bröst, men jag visste att mitt arbete ännu inte var färdigt.
Senare hittade jag en dold lista över tidigare praktikanter på hans dator. I det ögonblicket förstod jag sanningen. Många oskyldiga kvinnor hade lidit före mig. Jag viskade mjukt: era röster ska äntligen bli hörda. Jag kontaktade dem och tillsammans skickade vi alla inspelningar till Antikvitetsföreningen utan att använda våra namn. Herr Gabriels karriär tog slut. Hans butik stängdes för alltid. För första gången på länge kände jag mig lugn. Rättvisa hade äntligen skipats för oss alla. Idag äger jag en liten restaureringsverkstad som är min egen. Den är tyst och fridfull. Ofta står jag vid fönstret och håller i en vacker ny vas. Varmt solljus rör vid mitt ansikte och jag ler. Jag är inte längre rädd för trasiga saker. Jag vet hur man lagar dem. Och till slut har jag lagat mitt eget liv. Äkta kärlek kommer aldrig med rädsla, hot eller ekonomisk press. Ditt värde bestäms inte av hur mycket du är skyldig. Det kommer från din ärlighet, dina färdigheter och din självkänsla. Många bedragare gömmer dåliga avsikter bakom vänliga leenden och snälla ord. Men kom ihåg detta. Sanningen hittar alltid fram till ljuset. Var stark. Tro på dig själv. Låt oss nu titta på de viktigaste lärdomarna från Amelies berättelse. För det första, var alltid uppmärksam på varningssignaler. Var försiktig med människor som verkar för snälla eller erbjuder hjälp med dolda villkor. Om något känns fel i ditt hjärta så är det oftast det. Lita på dina känslor. För det andra, förstå kunskapens kraft. Amelie var inte bara ett offer. Hon var en lärande person som arbetade hårt. Hennes djupa kunskap om antikviteter blev hennes största skydd. Den hjälpte henne att se lögnerna hos en mäktig man. Sluta aldrig att lära dig. En dag kan dina färdigheter skydda ditt liv. Till sist, skydda alltid dig själv. I dagens värld måste du ha en säkerhetsplan. Precis som Amelie använde sin telefon för att spela in och spara bevis online, bör du använda alla verktyg som finns tillgängliga för att hålla dig säker. Möt inte fara ensam. Dela din situation med en pålitlig vän eller en professionell person. Genom att vara försiktig och förberedd kan du sätta tydliga gränser och skydda din frihet. Kom alltid ihåg, du har makten att forma din egen berättelse och din framtid. Har du någonsin mött någon som verkade snäll men dolde en mörk hemlighet? Dela dina tankar i kommentarerna eller skriv rättvisa för Amelie. Tryck 1 om du tycker att hon borde ha ringt polisen eller 2 om du stödjer hur hon hanterade situationen. Gilla och prenumerera för fler svenska berättelser. Ha en lugn och trygg dag.